Den här gruppfinalen. Och det gör vi med att hemmalaget Västerås tar avslaget. Det är 35 hörner man har haft. Det är en läcker passning. Fagerström fintar skott snett inåt bakåt. Då är det Fagerström. Ja, det är bra spelat av Fagerström. Och så har vi en straff. Daniel Johansson för 2-0. Skjuter här stensäkert. Ja, titta här då på Tobias Nyberg. Tobias Nyberg. Ström faller, får ändå fram bollen till Johansson. Johansson till Fagerström. Målet är öppet för Andersson. Hermansson. Bra spelat av Hermansson. Bra spelat av Västerås. Och det är friläge för 5-0. Kristoffer. Läcker passning fram till Fagerström. Det är Landström som slår den. Och så är det öppet mål. Ja, lyftet är bra. Bra gjort av Tapper här också. Då spräcker Nils Bergström till Ted Bergström. Pavel Zielinski kommer snart att blåsa av den här matchen. Och vi gratulerar Västerås SK till gruppseger. Trots att man har en match kvar så är det nu klart att man kommer att vinna gruppen. Detta efter den här 6-1-segern då mot Sirius 2. Det kommer att bli Edsbyn som